Stora citrinrörelser och en alltjämt underliggande geopolitisk osäkerhet. Varmt välkomna till dagens börslunch. Ja, 4 februari, dagen innan lönen i Stockholmsbörsen upp 0,3%. Citrini låter som en cocktail kan jag tycka. Vi ska återkomma till det. Vi säger varmt välkommen till Carl Hammer, allokeringschef på SCB, samt Rosmarie Westman, förstås makroekonom, och alldeles för länge sedan säger jag till er båda. Igår var det plötsligt Microsoft som handlades ner på AI och ro. Varje dag är det ett nytt tema och så är det 12% ner. Carl? Ja, men stor rotation inom amerikanska aktier utan att index kanske påverkas jättestort så. Väldigt stor osäkerhet tror jag var vi är på väg just nu när det gäller just teknologi och hur den kommer disrupt, heter det på engelska, olika sektorer. Du nämnde den här rapporten som kom igår. Så egentligen i grund och botten ingenting nytt väl. Jag har inte hunnit läsa exakt allt som står i den, men just att efterfrågesidan kan ju påverkas när även högre avlönade så kallade white collar workers tappar sina jobb. Jag tror de nämnde även spridningseffekter i form av bolån och krediter och så vidare som skulle kunna drabbas, och just den här ekonomin som växer fram med väldigt stora vinster men där efterfrågan sagt försvinner och man nämnde penningmängden, alltså hur mycket pengar som snurrar runt i systemet, alltså kreditgivning och så vidare som kommer påverkas negativt. Så det var ju egentligen ingenting nytt igen, men väldigt intressant läsning. Min reflektion har att mycket av det här är gamla spaningar som jag har klurat på ett tag, men så plötsligt blir en rapport aktuell. Ja. Ja, men vi har varit i ett läge, tror jag, vi har tyckt att det har tagit lite lång tid för det här att implementeras i företagen. Nu kanske vi kommer i ett läge där det kommer gå snabbare och folk kommer bli rädda då. SAS-bolagen är ju ett då. Och det kommer ju en ny modell, AI-modell här nu då, kanske från Kina, DeepSeek, en uppgradering av den, och det skulle jag själv vara ganska orolig för. Om de gör något ytterligare genombrott. Förra gången så sa de att det kostar $6 miljoner att utveckla den första. Det kanske inte var sant, men de gjorde det trots att de inte hade vida chipsen. Så gjorde de i alla fall. Liksom. Så det är upplagt för att de kan ha gjort någonting som vi inte är riktigt beredda på. Ser vi lite reprisläge där? Ja, precis. Och den kommer under våren. Det är ingen som vet när. Men Trump ska ju till Kina här 31 mars och träffa då Xi, så att om man vill knäppa amerikanerna på näsan lite så släpper man den i alla fall i samband eller innan dess då. Å andra sidan, DeepSeek är en typiskt lite som Silicon Valley Bank, en grej vi plötsligt hade panik över och sen går börsen upp igen och glömmer bort den typen av incidenter. Vi har en väldigt uppstudsande marknad. Jo, men alltså tittar vi på förväntningar på vinster och så vidare i år och tänker vi på hur min bank prognostiserar BNP, vi tänker på penningpolitik, alla de här sakerna, så i grund och botten är det fortfarande en miljö som är ganska konstruktiv, eller vi tycker den är konstruktiv. Men den visar ju på den här rotationen. Jag såg fondflöden nu på morgonen som SCB rapporterade som var stora flöden hem från Nordamerika. Det visste vi sedan tidigare så. Men det är ju en osäkerhet kring tillväxtbolag generellt sett. Så rotering in i bland annat europeiska banker och andra. Alltså tittar vi på sektorutvecklingen så är den väldigt knepig att tolka egentligen, för det cykliska inslag, men det är också väldigt defensiva inslag där i. Så jag tror att det är en genuin osäkerhet där ute vad det här kommer innebära, helt klart. Jag tror att många kanske inte känner att det känns så konstruktivt just nu på börsen. Vad säger du om det då? Ja, man kan se den här sektorrotationen då. Industrials är ju upp 31% på ett år och de är upp 15 eller någonting i bara year to date här nu, och det kan ju många tycka är en hälsosam rotation. Jag har själv varit positiv på Industrials och så vidare. Men om man tänker tillbaka hur det var då på den andra, alltså krisen, dotcom-krisen, så var också den här enorma euforin då. Då händer ju precis det. Alltså när ni kommer få lite större sättning i marknaden, då är det precis det som händer. Att ledarna i marknaden, de viker ner sig, och det har de gjort det kan man ju se den trenden redan under 25. Och nu har det fortsatt också under det här året. Och då kan man tolka på två sätt. Antingen blir man lugn av det, eller så tänker man så här, nej, men det är så här, det här känner jag igen. Så har det varit förut. Det är ingenting att bli trygg av, utan det är
det är bara en del av processen när det startar en lite större nedgång. Och jag ska inte sitta här och tro att det är lätt att säga när den kommer, men jag tycker jag ser fler och fler tecken på att den ändå nalkas. Jag vill höra mer om det här, men jag är intresserad. Carl var ju makroekonom och blev allokeringschef. Alltså mer aktier, mer positiv i sinnet. Är det sunt med sektorrotationer då, eller är det teamkatastrof här, lite mer som Rosmarie? Nej, vi är inte teamkatastrof än, men jag tror att vi pratade lite innan sändningen börjar här, att det är klart att tittar man bortom midterms i USA, om man blickar in till 27-28, så kan man ju börja undra lite grann hur det ska spela ut. Och politisk osäkerhet i USA, ingen som helst förmåga att hantera de dubbla underskott som amerikanerna har och sådär. Och sen den här väldigt stora osäkerheten kring AI. Men i grund och botten, än så länge så tror vi att ekonomin utvecklas väldigt starkt. Det finns ju en positiv sida såklart av AI här. Nu tog vi upp de negativa aspekterna och varningstecken. Vinster stiger generellt sett. Man kan fråga sig hur snabba företagen är på att implementera AI, men generellt sett så ser vi ändå att vinstdrivningen i ekonomin och företagen är fortsatt stark. Så att det tycker vi gäller fortsatt. Men den bromsade in förra året. Då. Det var ju bra på totalen då, men man såg ju ändå en viss inbromsning. Man såg också att free cash flow i de här bolagen minskade. Så att de lånar ju nu till sina satsningar, de här stora bolagen som tidigare bara tog ur sin egen kassa. Så uppbyggnaden av private debt, som man säger, det har ju varit väldigt också nu förstås på tapeten. Men det är 3 000 miljarder då på några år, eller på ett antal år sedan finanskrisen då. Och det står för 70-80% av den finansiering som har gjorts inom private equity då för uppköp och LBO och sånt där. Så det är ju då säger många att det sitter på säkra händer, det är inget problem och så vidare. Men alltså i vanliga fall så kanske man har ju alltid någonting som brinner och så släcker man det och så vidare. Men det får inte bli för många sådana tillsammans. Och jag tycker att USA har lite grann slut i sin verktygslåda nu trots allt. För det skulle ju, det där skattesänkningen förra året, den skulle finansieras med tullarna och nu får vi bara 10% tullar idag, inte ens 15, utan nu har det vikt ner sig lite grann här och det blir bara 10. Och Europa är ju den stora förloraren på det, tyvärr. Nu kommer ju Kina ha mycket bättre läge igen då. Och det är då relativt, eller för att de skulle ha haft högre tullar och kommer ner till 10-15. Ja. Har reflektion på tullarna? Nej, men det var väl efter helgens nyheter så var väl vi har en fortsatt positiv syn på många EM-länder, och det var väl när man tittade på beräkningarna hur så här, förändringen i tullar skulle se ut. Så som du säger, Rosmarie, så var det ju liksom Kina, Brasilien bland annat lyftes fram som fick en ganska markant förbättring. Man kan ju tycka det är ironiskt någonstans att Trump började ju, kan man tycka, ganska bra under hans första mandatperiod när det var Kina som man fokuserade på. Kina är ju en utmaning för väldigt många länder att hantera med de här ständigt stigande exportöverskotten och allting sånt. Och nu i Trump 2 då liksom kommer Kina undan relativt ganska bra, men alla andra allierade åker på storsmäll istället. Va? Så att det kan man tycka är beklagligt. Men tittar vi på vad många skriver om makroekonomiska effekter av den här senaste, nu är det väldigt stor osäkerhet var vi kommer landa där, men inflation, BNP och så vidare för amerikansk räkning är ingen jättestor sak, det som har hänt över helgen. Men du ser alltså inte att det här blir Europas år i år? Nej, men vi kommer ju få igen då förändringen deltamässigt, så kommer det se ganska bra ut i Europa, för vi kommer från en väldigt låg nivå. Men USA... deltamässigt, ursäkta. Ja, förlåt. Förändringen från ett år till nästa. Vi kommer från låga nivåer, och det är bara att titta på Tyskland som hade 0,3 eller någonting i tillväxt, och de kanske får 1,3. Alltså det är klart att det är 1% skillnad gör... Ja. Och USA hade ju en ganska låg tillväxt förra året, 2,2, men det berodde delvis på nedstängningen, men det var ju inte sån här jätteskjuts. Och nu tror man ju kanske att det kan, alltså Bidens sista år var 2,8 och 2,2 har vi inte haft på ganska länge i USA. Så hela hans politik förra året gick ju inte så där väldigt bra. Så nu är det ju val och han måste ju shape it up, som man säger. Och alltså jag tror att det här med tullarna kan komma ganska väl till användning, för då blir lite
lite lättare för hushållen i USA. Och det kan ju vara en skänk från ovan kan man väl säga då, att det kanske passar trots allt ganska bra, för han hade ju aldrig kunnat backa in i det hörn som han fick ju hjälp kan man säga av Högsta domstolen, även om han skrek när det hände, så kan det ju ändå på kort sikt inför valet så kan det ändå vara någonting som gynnar just hans relation då med hushållen. För det har han ju inte visat så väldigt mycket empati för att de har det tufft, utan han säger bara att man kan ha lite färre dockor, eller vad det är han säger. När han tycker att, ja. De kan äta tårta istället för Exakt, det är lite så här Marie Antoinette-kommentar liksom. Ja, nej, men så jag ser att jag tycker man ska blicka, inte för kort nu. Alltså jag blickade förra året och blickade för 2026 och tyckte att det blev ett bra år med mycket stimulanser. Men nu tycker jag när man kommer in här första halvåret så måste man också börja tänka på vad driver ekonomin 2027. Och då är det mycket som faller av. Och då blir det mycket tuffare att hålla liv i den här tillväxten som vi ser nu. Och, kort replik där. Nej, men jag är väl lite mindre negativ, men jag håller ju med om din argumentation, absolut. Och jag menar, som du säger, amerikanerna har ju använt mycket av verktygslådan. Sen har vi ju sagt väldigt många gånger genom åren att amerikanerna inte kan fortsätta skuldsätta sig, och vi har utmålat massa kriser för amerikanska statspappersmarknaden och så vidare. Det har inte riktigt än hänt, och jag brukar säga att jag tror att det kommer alltid finnas köpare av amerikanska statspapper, för centralbanken alltid där, men katalysatorn blir en svagare dollar, och det har vi delvis sett, men det tror jag är ett tema som inte i samma dramatik som vi såg förut, men jag tror fortfarande att dollarn har lite mer att ge där också på nedsidan. Och saker som fortsätter som de alltid gör, så finns JP Morgan-chefen Jamie Dimon som på nytt varnar, den här gången sedan paralleller till upprinnelsen till finanskrisen. Det handlar bland annat om allt för frikostig kreditgivning. Tänk på Blue Owl som är en jätte med över 300 miljarder i förvaltat kapital som nu begränsat uttagen. Vi kan återkomma till, eller vi har ju pratat en del om krediter då, men vi har en del bolagsnyheter från Stockholm också. Ja, men det händer grejer på Stockholmsbörsen också, och Bone Support har rapporterat nu på morgonen och rör sig väldigt volatilt på börsen. Sist jag kollade var de 2% upp. Och det på en rapport då, där intäkterna kom in i linje med de här preliminära siffrorna som bolaget släppte så sent som i januari. Och vi har också en graf med oss här där vi kan se att blankningen har ökat i bolaget sedan de här siffrorna då släpptes i januari. Strax över 10% någonting nu. Sen har vi också Novo Nordisk som fortsätter rakt ner i källaren efter missade mål då med sin CagriSema-studie. Vad är det som händer här egentligen, Gabbe? Också samma sak som alltid. Novo Nordisk är ner, var ner väldigt mycket igår, fortsatte ner idag. Jag tror man är ner som 4-5% som mest, men har dämpats lite. Vi har en illustrerande bild som visar att även gårdagens historiska ras i Novo inte ens räckte till ett februari-rekord för det här bolaget som liksom gång på gång överraskar med sin volatilitet. Jag ska inte prata om, ni är ju för smala för att diskutera den här typen av produkter, men den här typen av stora rörelser är ju dels Novo specifikt, men dels har vi ju liksom vant oss vid väldigt stora slag på börsen i allmänhet, tycker jag. Mm. Ja, det är väl det också lite karaktäristiskt. Vi sa ju att volatiliteten för hela indexet är extremt låg, men att den är 7 gånger högre om man då tittar på individuella bolag. Så att det är väl ett karaktäristiskt drag här nu. Och jag tror folk kommer bli mer rädda helt enkelt. För allting går inte bra längre helt enkelt när det gäller performance för många. Det är, ja, många kommer att vikta om. Det säger något om den regim det är i, att bolagen inte åker upp och ner med marknaden, utan det är väldigt stora interna rörelser där i. Vi vill inte ha oönskad hög volatilitet, men det visar ändå att vi är inte den här knäppa cykeln vi var för innan pandemin, när allting gick upp eller ner med noll eller minusräntor och så vidare. Så att det bör stödja aktiv förvaltning, är min spontana reaktion till det. Mm. Ett bolag som rör sig väldigt mycket idag uppåt är kontraktstillverkaren Hansa. Och vi har vd Erik Stenfors med oss tidigare i morse, och det lät så här. Det är ett fantastiskt kvartal, men ändå ett väntat kvartal. Vi annonserade ju redan vid halvårsskiftet förra året att det skulle ta fart med den organiska tillväxten, och vi har ju sett hur vi har jobbat med ett program för att öka lönsamheten kvartal för kvartal. Och vi var ju uppe i 8% då förra kvartalet, Q3 då för jämförbara enheter, och sen hade det fortsatt upp, men nu fick vi också draghjälp av ökad omsättning, och därför vi landar på 9,9.
Så, och sen händer det ju mycket annat också via till exempel bitcoin som rör sig neråt. Vad säger det om, vad är det för tecken i tiden, Rose-Marie? Ja, det är väl också alltså det har ju hänt så många gånger med bitcoin, men nu hade de ju ändå väldigt mycket stöd i USA, både från regulator, från regering, från Trump, från allting, även bankerna, det finns fonder, alltså investerare, allt möjligt har ju öppnats upp för investeringar i bitcoin. Så att det går ner 45% med den stödet, det får man ändå säga är ganska anmärkningsvärt, och det tycker jag är bara risk off helt enkelt. Det är ett tecken på att nu måste man täcka andra förluster, och då kanske man tar av det. Guldet är fortfarande upp, och det är ju, de har ju gått likvärdigt så att säga på senaste tiden ändå. Guldet är upp, bitcoin är upp, och det var det man såg varje dag. Men guldet är ju naturligtvis en riktig hedge, medan bitcoin är någonting annat. Så jag är inte förvånad att guldet fortsätter upp, för det är ju en av de sakerna som det går att gömma sig i. Och sen kanske vi kan ta andra marknader också att gå och gömma sig. Du var inne på dels treasuries, jag är inte lika förtjust i treasuries, men däremot så nämnde du ju emerging markets, och det tror jag kan vara någonting. Att faktiskt, de har ju en konsolidering under väldigt, väldigt lång tid, och sen får man se även i Europa är väl också någonting som ändå inte är speciellt överprisat och haft väldigt låg både inflation och tillväxt under väldigt lång tid. Det är jätteintressant. Europa och tillväxtmarknader, vill du välja? Och varför ska man lägga pengar i treasuries, i statspapper? Nej, alltså jag argumenterar inte för att man ska lägga pengar i treasuries. Jag menar att jag har svårt att säga att amerikanska räntemarknaden skulle haverera, om man säger så. Som många har sagt, och vi ser ju löpande att det här började ju 2016 när Kina annonserade att man inte skulle köpa lika mycket, eller man slutade köpa treasuries och öka sin andel i sin FX-reserv och så vidare. Men alltså generellt sett så guldpriset är tecken på det, och säkert andra typer av råvaror har varit tecken på det. Vi gillar ju emerging markets av många olika skäl och har gjort ett bra tag, och det är bara att titta på värderingsmässigt så ligger ju de på helt andra nivåer. Har ju redan haft en fantastisk utveckling, ska man komma ihåg. Vi började titta på det här förra sommaren. Och det är ju enskilda länder som drar väldigt mycket i detta också. Men som Rose-Marie var inne på, det är en väldigt intressant konsolidering som har hänt, lite som jag brukar jämföra med europeiska banker. Det tog lång tid sedan finanskrisen för både många EU-länder och europeiska banker att konsolidera, och de står på en väldigt mycket stadigare grund just nu. Allt snack om amerikanska statspapper, jag la upp den här 10-åringsbilden, det har liksom inte hänt så mycket på amerikanska långräntor. Den här oron infriades aldrig, än i alla fall. Nej, men det har mycket att göra med att inflationen ändå håller sig på mattan nu då, och blir ekonomin svagare, då blir det lite lättare, och sen får vi dessutom lite obalanser i skuldmarknaden och så vidare, så kan ju alla se att det är bara en riktning, och den är kanske ner trots allt. Så att det är mycket som inte tål högre räntor nu, så att, alltså det finns ingen drivkraft för högre räntor, och vi väntar på lägre räntor. Sen får vi se då när Kevin Warsh blir godkänd hur det kommer spela ut, för att där har ju Demokraterna, han behöver 60%, eller 60 röster kan man säga, de är ju 100, han behöver 60 röster i senaten för att bli godkänd då, och det finns inga datum satta för det ännu, men Demokraterna har inte mycket att sätta emot allt det som händer från sin kant, och det är väl en av de sakerna som de kan fördröja lite grann kanske. Men jag tänker mycket också på vad händer med alla governors, alltså de som röstar nu, de har ju 14-åriga mandat, och ingen av dem ska ha någonting som löper ut under tiden, utan det brukar också vara så där att man skiftar och det händer lite grann med automatik. Men om det inte händer med automatik, då är det inte så lätt för en ny centralbankschef att komma och sköta Fed som enväldig så att säga. Och Powell har ju börjat prata om det nu, att han tycker att det är bra att det finns dissidents liksom, som röstar emot och så vidare. Det har han aldrig sagt förut, så att det måste vara någonting som han... Men jag håller med, jag tycker det är tråkigt när alla sitter och tycker lika enhälliga penningpolitiska beslut. Roligare när man har en diskussion. Ja, det måste man ju ha. Det är trots allt en kommitté som röstar också. Så man har ju lagt väldigt mycket vid hur Warsh ska bete sig och så vidare. Jag tror också att det blir väldigt svårt för Fed. Jag tror inte att Fed kommer göra någonting innan Warsh tillträder i maj där nere. Och sen har vi haft en vy
som ändå är ganska konstruktiv när det gäller både tillväxt och inflation. Om man får säga att inflationen på uppsidan då är konstruktiv, det kanske man ska göra, men att som begränsar manöverutrymmet i alla fall i närmaste tiden för Fed att manövrera då. Så nu är det intressant att se om Powell stannar kvar eller inte för att liksom begränsa möjligheten för Trump-administrationen att tillsätta fler så att säga, likar, eller vad vi ska kalla det, som följer hans pipa. Och jag menar, nu har ju det verkar som att marknaden är mindre orolig i alla fall just nu för det här utmanandet av Feds oberoende, men vi får väl se hur det blir. Kanske så snart som redan ikväll. Är ni taggade på State of the Union? Ja, det ska bli väldigt långt. Så man får sitta upp länge. Och nej, men det blir väl jag förväntar mig inget nytt, men det är klart att det mesta kommer bara gå ut på att säga hur bra allting är. Och han svänger sig med ganska mycket. Han kommer säga att det var 5% tillväxt förra året, för det var väl det då nominellt, så då kommer han säga det. Och alltså, så han kommer ju ta åt sig mycket av det som han tycker själv går bra då. Och ja, så jag vet inte om det ger så mycket för andra som är faktaorienterade. Nej, men att veva på den här cykeln lite mer då inför midterm såklart. Han kommer ta alla tillfällen i akt han kan. Han har ju pratat om att han ska skeppa ut tullintäkterna som han nu för sig måste betala tillbaka delvis. Men att skeppa ut i nya stimulanscheckar och så vidare för att höja amerikanernas syn på ekonomin. Vi får se om det leder till en vändning i Melania Coin som vi såg på listan över tillgångar som har handlats ner kraftigt sedan toppen, ner 99%. Tyvärr så är Börslunch slut för idag. State of the Union tror jag börjar vid midnatt, håller väl på 2-3 timmar. Vi får se hur länge jag kan vara vaken och kolla. Vi är i alla fall tillbaka imorgon 11:45 och förstås i Börsfrukost. Tack för att ni kollat. Vi ses igen. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.